Min penna är trasig. Den har gått på av över gått av Jag är förkyld men jag hoppas att det snart går på av över går över. Försök inte lura mig. Det går jag inte på av över går på Så här kan de inte göra. Så får det inte gå på till under gå till Min pappa dog 2017. Han gick bort på till Gick bort Jag säljer inte så mycket längre så min affär går inte över runt under går runt Min bil var dyr Hundratusen gick den till an på. Gick på Jag förstår inte varför jag ska göra den här uppgiften. Jag förstår inte var den går av på, ut på in på går ut på Ja, så kan vi göra. Det kan jag gå med på ut på an på gå med på Jag väger mindre nu än förut. Tio kilo har jag gått till, över, ner. Gått ner